Klockan är 7 måndag morgon. Inte så mycket trafik här vid tunnelbanestationen Poissonnière, inte långt ifrån Gare du Nord. Det är väldigt lugnt och stilla på Place de la Valsienne. En fin kyrka här i bakgrunden. Taxibilarna står och väntar på körningar. Bilhackin heter tunnelbanestationen där man ska gå av, man ska se Eiffeltornet. Närmast Eiffeltornet, det är mycket illegal gatuförsäljning här, man ser små Eiffeltorn och annat, krimskrams. Jag gick inte upp i Eiffeltornet den här gången på grund av att det var väldigt långa köer för att komma fram till kassorna. Jag ser det på avstånd istället. Nu befinner jag mig vid Pont d'Alma längs Seine, inte långt ifrån Eiffeltornet. Och det var här, i den här tunneln, den här biltunneln jag ser bakom mig här, som prinsessan Diana förolyckades 1997. Ja, som ni ser så har man satt upp ett minnesmärke. Folk har skrivit sina kondolenser vid det här minnesmärket. Just på grund av att prinsessan Diana skulle fyllt 50 år i år. Champs-Élysées finns det många eleganta och dyra butiker. Det lilla och stora palatset. Speciell arkitektur här. Här
strax intill Place de la Concorde ligger Tuilerierna. Tuilerierna, det är den kungliga slottsparken här inte långt ifrån Place de la Concorde. Se upp för tjuvar, alltså zigenare som försöker lura er. De kan komma fram med en guldring och påstå att det är din och sen kräver de pengar för den. Jag råkade ut för det just nyss, alltså se upp för lurendrejeri. Alltså Louvren, där man kan gå in och titta på konst. Bland annat Mona Lisa finns här inne. Leonardo da Vincis berömda konstverk. Notre Dame, en av stadens mest populära sevärdheter, började byggas år 1163. Och det tog hela 200 år innan man hade byggt klart kyrkan. Notre Dame är också känt i Victor Hugos roman Ringaren i Notre Dame.